Luhanská. Kam by Tjena det gubbar. Tjena mannen. Hur är läget? Det är bra själv. Han sa att han skulle filma hela matchen. Nej, den filmar typ 25 minuter. Sen typ 25 minuter. Han är kul. Nej, jag tog ju bort Zoom. Det var därför jag inte fattade. Okej, så här då. Det han jobbar med så mycket med idag, att vi ska stänga av dem. Han går till andra skit mycket så det börjar ge lite resultat. Då hade du med dig nu. Det är ganska lugnt nu. Jag ska ha en fisk. Har du provat för Max i dag? Max? Alltså så här, köra? Nej. Jag har inte provat. Men nästa vecka ska jag vara med uppfastning. Så när jag kommer till spel ska jag kliva av. Så nästa vecka ska jag vara med.
Emergente film accostato.